Hej! Nu äntligen är det dags att starta en ny serie som ska handla om gurkor från sådd till skörd. Där vi ska följa den sådden som jag gör idag under säsongen och se vad resultatet blir. Själv tycker jag att det är extra spännande just med tanke på hur kall den här våren har varit. Så ja, lite nervös för hur det ska bli faktiskt, men det är bara att köra igång. Jag odlar ju en hel del gurka faktiskt i min trädgård. Jag använder gärna tunnelväxthuset, det stora, som är en varm och härlig växtplats där gurkorna trivs. Men gurkor kan också funka bra att odla på friland om man råkar ha en liten plätt som ligger särskilt skyddat och där man vet att det är varmt och härligt. Där gurkväxterna kan trivas. Och det har ju jag i min trädgård. Jag har den här varma platsen uppe vid stenmuren som skyddas både av stenmuren och det här staketet av ris. Så sommartid är det trädgårdens absolut varmaste plats på friland och där tänker jag odla de här gurkorna som jag ska så idag. Gurkor är ju väldigt kräsna vad gäller värme. Och eftersom våren bitvis har varit väldigt kall så har jag faktiskt väntat med att så gurkorna som ska växa på friland. Och anledningen till detta är att jag absolut inte vill ha stora gurkplantor inomhus. För de blir stora jättefort och då drabbas de lätt av trips som är en liten obehaglig insekt som skadar hela plantan. Och dessutom tycker jag att just gurkväxterna ofta blir klena när de växer inomhus. Där det är varmt och plantan växer väldigt fort. När de sen kommer ut så är det väldigt mycket bladmassa som kan ta stryk av både sol och värme och regn och kyla. Så jag föredrar att vänta lite med sådden om det är kallt ute. Helt enkelt för att ha plantor i lagom storlek som jag kan sätta ut sen. Och så här ser alltså gurkfröer ut. Och i princip alla gurkväxter har fröer som ser snarlika ut. Det som skiljer är lite grann storleken. Och vanliga gurkor har ungefär den här storleken. Pumpor och squash har större fröer. Små pyttegurkor har mindre fröer. Och sådana här djungelgurkor eller musmeloner och sånt som de kallas för. De har pyttesmå. Men alla ser ungefär likadana ut, den här färgen. Och så har de platta och lite avlånga fröer så här. Så ser de ut. Och sorten som jag ska odla här heter Longo da China. Lägga tillbaka fröna bara under tiden som jag ska fylla på lite jord och så. Longo da China. Och det är av den här typen som, alltså en kinesisk långgurka brukar den kallas också för. Det finns flera olika sorter men som blir väldigt lång. Och så är de lite böjda i formen och den är jättekul att odla. Särskilt när man har barn i trädgården. De gillar de här sorterna. Det är väldigt enkelt att så gurkor och det som är bra med gurkor är att de kan sås i många olika slags tråg. Så man kan liksom ha en sådd som är väldigt liten med bara några få fröer. Eller så kan man på väldigt enkelt sätt, ibland lite för enkelt, odla upp mängder med plantor till en lite större odling. Och jag då som har både växthus men också frilandsodling, jag föredrar att så många plantor på en och samma gång, så har jag det gjort. Och då tycker jag jättemycket om att använda de här slags trågen som kallas för pluggbrätten. Och som alltså är sammansatta celler i olika storlekar som passar för olika typer av grönsaker. Jag har visat de här i många videos innan. Just det här är som jag plockat fram är alltså tråg som har lite större celler. Det här är såna här gamla som man har sått typ granplantor och drivit upp i. Som jag har övertagit. Här är en annan variant. Alla är i en hård plast. Jag brukar förbereda sån här tråg när jag har lite tid över. Och fylla upp med jord så står de nere vid tunnelväxthuset. Och sen en dag när jag har tid för sådden. Så bara ställer jag ner dem i ett vattenbad så att de fuktas ordentligt. Och nu är jorden fuktig och fin och redo för sådd. Om jag vill använda det här tråget. Men jag tänkte jag skulle börja med något av de andra idag. Alltså jag tycker fortfarande att det är hysteriskt kul att man på så här liten yta kan så många plantor.
så himla enkel. Jag älskar att använda de här trågen. Och just gurkväxter är kul för de kan växa ganska tätt i en plantering. Så då behöver man många plantor. Så nu fyller jag bara upp med jord. Och då brukar jag fylla hjälpligt först här till en början. Och sen så trycker jag till emellan varven och petar ner ännu mer jord. Så att jag ser till att jorden packas i det här lilla tråget. Så att det inte bildas massa luftfickor och så. Så. Dags att plocka fram fröpåsen igen. Nu har jag färre frön än jag har celler i det här brättet. Och då har jag ett knep. Nämligen att det är svårt för mig att hålla ordning på om jag skulle så två gurksorter i samma tråg. De är alltså identiska när de växer upp och om etiketterna skulle försvinna så har jag svårt att hålla ordning på det. Vad som är vad. Och därför brukar jag försöka göra så att jag sår, det här gäller ju oavsett vilken typ av grönsak jag odlar, men så sår jag en annan sort i den andra delen. Så att jag har till exempel gurkor kanske i ena delen och sen har jag squash i andra delen. Squash utvecklar mycket, mycket större plantor så då är det lättare att särskilja. Och det tycker jag funkar jättebra. Nu tar jag mina fröer och sen så lägger jag ner dem här på jorden. Men då försöker jag ställa fröerna på högkant på långsidan. Så istället för att lägga dem platt på jorden så lägger de lite grann på kant helt enkelt. Och det är för att fukten som samlas i jorden inte ska lägga sig direkt på fröet utan istället då lägga sig lite grann runt omkring och rinna av. Och på det sättet så sägs fröerna ha större chans att gro på ett bra sätt istället för att ruttna. Det finns en sak som är superviktig vid sådd av gurkor. Värme. Värme, värme, värme. Gurkor och andra gurkväxter behöver ha 25-30 grader i jorden för att gro allra bäst. Så nu duger det inte att ha krukorna utomhus här ute i stora köksträdgården till exempel i maj när det är frost på nätterna fortfarande. Den allra största faran nu som jag ser det för min sådd, det är att jag inte lyckas hålla jorden tillräckligt varm. Och som jag nämnde där så är alltså 25-30 grader optimalt för gurkor att gro i. Och nu har vi fortfarande nattfrost och jag misstänker att temperaturen i tunnelväxthuset inte ens räcker till för gurkorna. Så jag kommer att låta sådden som sagt gå in och gro inomhus och sen så får jag bära ut den när vädret har blivit lite varmare. Och här kan man också fjäska lite extra med sådden genom att ställa den på en värmematta till exempel. Som jag har berättat om i tidigare videos och gett lite tips om några olika sorter som funkar bra. Där kan man alltså ställa in temperaturen så att den blir precis det som den aktuella grönsaken önskar. Mycket varmt alltså för de här gurkväxterna. Nu när sådden är gjord så återstår det bara en sak och det är att vattna. Och det kan man göra på en massa olika sätt också förstås. De här trågen som jag har nu föredrar jag att vattna underifrån. Och det gör jag genom att ställa ner hela den här sådden i ett bad med vatten kan man säga. Då suger jorden upp den fukt som den behöver utan att jorden på ovandelen här spolas bort som den lätt kan göra när man vattnar ovanifrån. Då sjunker jorden ihop lite grann. Och sen så kan man vattna ovanifrån fortsatt sen när jorden så att säga har sjunkit ihop lite grann i de här trågen. Jag vet helt ärligt inte riktigt vilket nästa steg blir för de här små plantorna. Min förhoppning är att de gror ganska snabbt och sen växer på fint i en lagom varm miljö. Och inom 2-3 veckor så är det dags att liksom ta nästa steg, men jag vet ännu inte om det blir då att sätta om dem i krukor för att det fortfarande är så kallt ute så de inte kan planteras om. Eller om det kanske är så att de kan få komma ut på sin växtplats. Det återstår att se. Håll nu tummarna för att den här sådden funkar bra. Det ska bli väldigt spännande att följa tycker jag. Vi ses snart!